Hjärtligt välkomna hit till Svensk Försäkringsseminarium om hållbara investeringar. Jag heter Elisie Elvinsdotter och jag ska leda samtalen den här timmen som vi har tillsammans. Visste du att försäkrings och tjänstepensionsbolagen i Sverige de förvaltar mer pengar än hela svenska statsbudgeten? Och vem vill inte göra det på ett så bra sätt som möjligt? Vi ska börja det här seminariet med några ord från VDn på Svensk Försäkring. Välkommen Kristina Lindenius. Tack så hjärtligt, Elisif. Jag vill hälsa er alla väl, varmt välkomna till Svensk Försäkringsseminarium. Så bidrar försäkringsbranschen till en hållbar framtid. Jag heter Kristina Lindenius och jag är vd för Svensk Försäkring. Att klimatfrågan är en av vår tids allra största utmaningar det råder det inget tvivel om. Effekterna av klimatförändringarna är omfattande och svåra att överblicka. Länder och regioner kommer framöver att möta ökad risk för torka, extremväder och förlust av unika ekosystem. Dessa konsekvenser kan i sin tur skapa ökad risk för konflikter och splittring mellan och inom länder. Sommarens extremväder och IPCCs senaste forskningsrapport visar att klimatfrågorna är mer angelägna än någonsin. Det förändrade klimatet kommer att drabba hela samhället. Svensk Försäkring och våra medlemsbolag har under lång tid varit aktiva i frågan om klimatanpassning av samhället. De svenska försäkrings och tjänstepensionsföretagen har också arbetat länge med ansvarsfulla och hållbara investeringar. Som stora kapitalägare och investerare i den svenska och globala ekonomin har våra medlemsföretag både möjlighet och ett stort ansvar att vara med och bidra till en mer hållbar samhällsutveckling. Hållbarhetsagendan rymmer, som vi alla vet, också andra viktiga samhällsperspektiv, inte bara klimatfrågan. Ansvarsfulla och hållbara investeringar står i fokus för dagens seminarium. I Svensk Försäkrings nya rapport som vi presenterar idag berättar vi samlat om de svenska försäkrings och tjänstepensionsföretagen hur de konkret arbetar med hållbarhetsfrågor i sin investeringsverksamhet. Vi och lyfter också fram vad som behövs för att de ska kunna bidra ytterligare. Ni kommer strax att få lyssna till Sara Bergström, hon är ekonom på Svensk Försäkring och hon kommer att berätta om huvuddragen i vår nya rapport. Saras presentation följs av en paneldiskussion med finansmarknadsminister Åsa Lindhagen, Ylva Wessén som är VD för Folksam, Staffan Hansen som är VD för SPP och Magnus Mfäll som är chefsekonom på Världsnaturfonden. Jag hoppas att ni som lyssnar på vårt seminarium och som kanske också läser vår rapport ska få värdefulla inblickar i hur försäkrings och tjänstepensionsföretagen redan bidrar och kan fortsätta att bidra till en hållbar framtid. Än en gång, varmt välkomna! Tack så mycket, Kristina Lindenius. Då ska jag säga 1972. Ja, det är 50 år sedan. Då höll FN sin första internationella miljökonferens i Stockholm. Och då pratade man om föroreningar och hur utsläpp i ett land skulle kunna drabba grannländerna. Man skrev den så kallade Stockholmsdeklarationen och antog en handlingsplan för att fortsätta det internationella miljösamarbetet. Och nästa år, ja då håller Sverige tillsammans med Kenya en liknande konferens igen. Och nu är ju läget annorlunda. Som Kristina nämnde så står vi ju inför en enorm global kris om jordens medeltemperatur fortsätter att dra iväg som den har gjort hittills. Och allt för lite har ju hänt sen vi började prata om klimatet. Nu har ju EU börjat ett arbete som handlar om finansbranschen, som handlar om regler och klassificeringar för, eh, som ska visa då om en investering är hållbar eller inte. Det som kallas för den gröna taxonomin. Och det är ju som sagt inga små summor som försäkrings- och tjänstepensionsbolagen i tjänstepensionsbolagen Sverige förvaltar. Det handlar om 6 300 miljarder. Och det kan vi jämföra med svensk BNP som ligger på 5 000 miljarder. De här bolagen de är ju långsiktiga investerare så de har ju möjlighet att ha stor påverkan. Och idag släpper släpper alltså Svensk Försäkring den här nya rapporten som heter Ansvarsfulla och hållbara investeringar. där De har tittat på hur försäkrings och tjänstepensionsbolagen investerar. hur de de resonerar när de gör Det och det är första gången som det görs en sån här sammanställning. Faktiskt. Och nu ska vi säga alltså Välkommen, till Sara Bergström. Eh, och då tänker jag, är det, om man tänker på de senaste åren, eh, är det nåt som har förändrats då, när det gäller hur man, hur man pratar kring finansbranschen, investeringar och hållbarhet? Ja, jag skulle säga att eh, försäkrings och tjänstepensionsföretagen har ju jobbat med de här frågorna väldigt länge, men 2015 var det någon slags brytpunkt, skulle man kunna säga. Då antogs ju både Agenda 2030 med FNs eh, 17, globala hållbarhetsmål och Parisavtalet, och då blev det ett enormt fokus på de här frågorna. Och det var också nu som de här hållbarhetsfrågorna började integreras i den finansiella lagstiftningen, så jag skulle säga att det är det som är den största av förändringarna. Om man tittar då på hur man gör så finns det tre klassiska strategier i Sverige kan man säga. Välja bort, välja in och påverka. Och vad det betyder det, är ju, ja, det kan man ju nästan räkna ut. Liksom att man väljer bort dåliga bolag, man väljer in de bra eller man väljer att stanna kvar i bolag som är lite så där och så försöker man att påverka dem åt något håll istället. Är det någon strategi som är mer dominerande än den andra Alltså jag skulle säga historiskt sett så är det nog så att exkludering, det vill säga att man väljer bort bolag, har varit den vanligaste strategin. Kanske för att det är den enklaste och minst resurskrävande, och någonting som är bra att börja med. Men på senare tid så har vi sett en tydlig rörelse mot att välja in företag och jobba med påverkansarbete. När det kommer till försäkrings och tjänstepensionsföretagen så jobbar ju de vanligen med en kombination av de här tre strategierna. Du skriver också i rapporten att, att just den här branschen skulle kunna bidra ytterligare när det gäller hållbarhet. Hur då? Så försäkrings och tjänstepensionsföretagen har ju en unik förmåga att göra långsiktiga och hållbara investeringar. De kan ju bidra på ett sätt som andra finansmarknadsaktörer kanske inte kan. Och det talas ju väldigt mycket om att det behövs göra stora investeringar, så här har ju försäkrings och tjänstepensionsföretagen verkligen möjlighet och eh, vilja att bidra. Problemet är att utbudet av den här typen av hållbara investeringar är för litet, så att jag skulle gärna se att, att vi kunde få ett ökat utbud. Och Då behöver ju näringslivet stöttas av politiken, för att det ska kunna hända. Sen är det också att från ett investerarperspektiv, så är det så att ibland när det gäller vissa typer av investeringar, startups, kan handla om innovativa tekniker, då kan de vara så riskfyllda att en privat investerare har svårt att gå in med kapital. Och här ser jag en möjlighet att staten skulle kunna gå in och lyfta av en del av risken för att liksom få igång den typ av industrier som behövs. Eh, sen finns det också en viss brist på data. Vet jag. Eh, och, och det handlar om information om hur hållbarheten ser ut i, i olika bolag. som man vill investera i. Men Det här håller på att bli lite av ett moment 22. För, och det handlar om regelverken. För samtidigt som EU då börjar skärpa regler för finansbranschen så hänger inte reglerna för företagen med. Kan du beskriva den problematiken. lite grann? Ja, det är ju grann? Det är, två, det är två olika saker. Dels så behöver ju försäkringsföretagen och tjänstepensionsföretagen, de behöver ju data, hållbarhetsrelaterad data, för att kunna bedöma de företag som de investerar i, för att kunna bedöma hållbarhetsrisker och vilken intjäning man kan ha framöver. Men sen så, finns, så har ju företagen själva, det vill säga försäkringsföretagen och tjänstepensionsföretagen, de har ju själva krav på sig att redovisa hur hållbarhetsinnehållet ser ut i de finansiella produkter som de erbjuder. Och det är klart, nu har ju lagstiftningen inte riktigt gått i takt, så att kraven på finansmarknadsaktörerna träff, kommer, de, de träder i kraft innan de här kraven på de reala bolagen, portföljbolagen, träder i kraft och då blir det ju väldigt svårt för, för finanssektorn att kunna redovisa det de är tvungna att göra. Sen finns det ju också regelverk då för försäkringsbolagen. Och de regelverken håller också på att ses över. Det här kallas för Solvens Och En förändring som ser ut att vara på väg det är att, att man kanske kommer att skärpa kapitalkraven. Lite som man gjorde för bankerna efter finanskrisen. Men ni, ni hade ju hoppats på lättnader istället. Varför det? Men I det här förslaget som EU-kommissionen har lagt fram så finns det ett antal åtgärder som försämrar bolagens finansiella ställning och det försämrar ju också möjligheterna för bolagen att göra den här typen av långsiktiga och hållbara investeringar. Vi hade ju liksom hoppats på att EU-kommissionen skulle göra tvärtom och kanske försöka titta i regelverket. Vad kan vi ta bort för hinder och vilka lätt kan vi göra, för det skulle ju då öka bolagens möjlighet. Vad tror du att era försäkrings och tjänstepensionsbolag kan påverka mest? Är det någon särskild bransch eller, eller så? Som... Jag tycker att det är svårt att peka ut enskilda områden, även om klimatfrågan naturligtvis är oerhört viktig och central. Men, Hållbarhetsagendan innehåller ju fler delar än så. Det handlar ju, vi har ju hela miljöområdet. Vi pratar om mänskliga rättigheter, arbetstagares rättigheter, att bekämpa korruption och mutor. Så hållbarhetsområdet är väldigt brett och våra bolag har ett brett arbetssätt. Och jag tror att det är det som är vägen framåt. Vad är viktigast för er att göra då, om man tittar just på vad ni kan göra? Ja, eh, anledningen till att vi skriver den här rapporten är ju att lyfta fram det arbete som bolagen redan gör idag. Alla våra medlemmar jobbar ju väldigt intensivt med hållbarhetsfrågorna och har gjort under lång tid. Eh, så att det viktigaste är väl att bolagen har möjlighet att fortsätta med det och då ser vi ju att det kommer väldigt mycket lagstiftning här. Och även att det finns debatt om vad som är hållbart och inte, och hur finansiella aktörer marknadsför sina produkter. Och då är det viktigt att bolagen inte tappar fokus på det som är viktigt, utan att de kan fortsätta att göra det som verkligen bidrar till förändring, och liksom inte gå vilse i regelverksfloran. Det här med hållbarhet får ju inte bli en tick the box övning, utan bolagen måste ju kunna arbeta med, med, med frågor som verkligen gör skillnad. Och det är också viktigt att komma ihåg att hållbara investeringar det är ju inte ett tillstånd, någonting som man uppnår och är klar med. Utan det här är ju en kontinuerlig process som man måste arbeta med hela tiden. Du var ju inne lite, lite grann på att ni kan behöva hjälp av politiken och av staten. Vad tycker ni är viktigast för politiken att bidra med, så det ska bli möjlighet för er att göra de här hållbara investeringarna? I rapporten så pekar vi ut ett par områden som bidrar, eller som berör försäkrings och tjänstepensionsbranschen mest. Och det är ju det här att utbudet av hållbara investeringar måste öka. Och här tror vi att staten har en roll att spela, både att peka ut den politiska inriktningen, men också det vi nämnde tidigare att kunna Kanske lyfta av risk när det väl gäller innovativa företag, nystartade företag. Sen är det också så det här med Solvens 2, regelverket Det får ju inte heller stramas åt på ett sådant sätt att det försämrar för bolagens möjligheter att göra de här långsiktiga investeringarna. Och på samma sätt är det ju så att regelverken i övrigt får inte heller bli så krångliga och administrativt betungande företagen tappar fokus. Men sen på ett övergripande plan så tror ju jag att det är inte på finansmarknadsområdet som de avgörande lösningarna finns, utan här måste ju polit politiken och lagstiftningen försöka stötta andra sektorer i ekonomin, så att de kan göra rätt saker. Um, högst på önskelistan finns ju naturligtvis en global koldioxidskatt. Det är ett otroligt kraftfullt styrmedel. Och från investerarnas sida så är det ju på det sättet att, att deras investeringar kan ju inte bli grönare och mer hållbara än vad samhället i stort är. Så när det gäller statens roll så är det både det här då att kanske gå in som garant i vissa lägen med nystartade kanske sådana här grönteknikbolag och sånt. Men också att se till att regelverket inte blir för krångligt. Ja, det skulle jag säga. Det är en bra början. <laughs> Tack så mycket Sara Bergström. Eh, det passar ju bra då eftersom vi är inne på det här politiska, eh, att eh, lämna över till vår finansmarknadsminister som också är biträdande finansminister. Jag ska säga välkommen till Åsa Lindhagen. Vi är nyfikna på vad du kommer att säga. Tack så mycket. Eh, vad eh, roligt att vara här. Varmt tack för att jag får vara med eh, på det här seminariet eh, som Svensk Försäkring anordnar om de här oerhört viktiga frågorna. Och eh, jag tänkte att jag skulle inleda med några ord eh, om var vi befinner oss just nu. Nämligen i en akut eh, klimatkris. I sommar, eh, somras kunde vi se eh, hus och hela samhällen som brann ner i Grekland och Turkiet. Eh, städer svämmade över i Tyskland och Belgien. På Arktis och Antarktis smälter isarna i takt med FNs klimatpanels Mest extrema scenarier och eh, runt om i världen ökar hungersnöden på grund av klimatförändringarna och det är som alltid de allra fattigaste som drabbas hårdast. Också här i Sverige påverkas vi allt mer av extrema väderhändelser. Det vi ser just nu idag, det är bara en mild föraning av vad som väntar om vi inte agerar. Ändå så saknar många, inte minst politiker, den handlingskraft och krisinsikt som behövs. Och det gäller också den miljökris som pågår. Vi befinner oss just nu i den sjätte massutrotningen av arter i jordens historia. Och jag brukar säga att, bara så att vi får lite perspektiv här, den senaste Massutrotningen som skedde på jorden, den skedde för 65 miljoner år sedan, när dinosaurierna dog ut. Det händer inte så ofta, och det är en katastrof. Och vi kommer inte att klara klimatkrisen om vi inte också värnar den biologiska mångfalden, eftersom det skapar en mer motståndskraftig planet, som bättre står emot klimatförändringarna. De här tiderna som vi lever i, med klimatkris och eh, miljökris, och också antidemokratiska krafter som växer runt om i världen, eh, de eh, skrämmer mig. Men de fyller mig också med en sån oerhört stark känsla av att det kanske aldrig har varit så viktigt att vara människa på jorden som nu. För jag tror att vi lever i avgörande tider. Så är det någon tid man ska engagera sig för en bättre värld, i en organisation, i näringslivet, i försäkringsbranschen, som medlem i ett politiskt parti, eller genom att sätta press på oss politiker, att agera, så är det väl just precis nu. Så med det sagt, vad kan vi göra då? Och vad kan vi göra på finansmarknaden? Min övertygelse är att finansmarknaden har en avgörande roll i omställningen av samhället. Ska vi lyckas med klimatomställningen, då behövs det stora investeringar. Många företag behöver ställa om sina verksamheter, och då behövs kapital. Och jag brukar säga att pengar är makt. Styr vi pengarna mot hållbara verksamheter, då har det betydelse. Det är rent av nödvändigt. Att vi gör det om vi ska lyckas ställa om. Så finansmarknaderna och förstås också förstås specifikt försäkringsbranschen, har en oerhört viktig roll att spela. Ni kan och behöver vara med i det här jobbet, som vi alla behöver göra, för att lösa klimatkrisen. Kärnan i det vi måste göra, det är förstås att vi måste fasa ut, den fossila energin, bryta vårt fossilberoende. Det internationella energiorganet IEA gick nyligen ut med att vi måste stoppa all ny fossilutvinning nu. Om vi ska ha en chans att klara att undvika de värsta klimatförändringarna. Och jag tänker att vi behöver lyssna till den här uppmaningen. Att omedelbart sätta stopp för ny utvinning, det är ett väldigt tydligt besked. Klimatförändringarna leder också i allt högre grad till ökade finansiella risker. Och jag tror att det kommer bli en allt sämre idé att investera i icke hållbara verksamheter. Och som till exempel fossil energi där vi ser att priset på utsläpp i EU skjuter i höjden. Och kolkraftverk efter kolkraftverk i Europa stänger ner. Och där kan vi också se kraften i när vi prissätter på rätt sätt. Och styr pengar bort från icke hållbara verksamheter, till verksamheter, som inte förstör förutsättningarna för oss människor att leva på det här jordklotet. Så ett mycket viktigt arbete framöver tror jag är, att bli bättre på att bedöma hållbarhetsrisker. Och Det ligger förstås i investerares intresse att minska risken att man gör dåliga investeringar. Men det är också så att företag behöver ha koll på och hantera sina klimatrisker. Det blir en allt större risk att inte göra det. Så några ord också om vad som görs globalt och nationellt. Det finns idag en mängd initiativ för att främja hållbarhet på finansmarknaderna. Bland annat framtagning av gemensamma standarder för hållbarhetsrapportering, och arbete med att företag ska integrera klimat och miljörisker i sitt arbete. EU-kommissionen la i sommar också fram en strategi, för hållbar finansmarknad, och kommissionen har också beslutat om krav, på företags hållbarhetsrapportering. Kommissionen arbetar också med att få taxonomin, för gröna investeringar på plats, ett väldigt viktigt arbete. Ska vi lyckas ställa om finansflödena och allokera kapital till verksamheter och projekt som snabbar på den gröna omställningen, så underlättar det förstås om vi har gemensamma definitioner av vad som är hållbart. Vad är, vad är hållbarhet? Idag är det problem att hållbarhet definieras olika. Det kan vara väldigt svårt att bedöma vad som faktiskt är hållbart. Men får vi en gemensam klassificering så kommer det att vara lättare att bedöma en verksamhet och det kommer bli lättare att kunna jämföra fonder, investeringar i enskilda företag. Och jag tror att taxonomin, rätt utformad, kan öka förståelsen för hur investeringar kan hjälpa oss att nå Parisavtalet Parisavtalets 15 halvgradersmål. Tittar vi nationellt på Sverige så var vi tidigt ute med att koppla ihop hållbarhet och finansmarknad. Och och vi stod länge ganska ensamma i EU-samarbetet i detta, 2015 fattade vi beslut om att det finansiella systemet ska bidra till en hållbar utveckling. Vi ställde tidigt krav på fondområdet att lämna hållbarhetsinformation, där EU nu har kommit i kapp och den här svenska lagen har precis ersatts med en EU-förordning. Vi har infört hållbarhetskrav för Första till Fjärde AP-fonden, och vi kommer också gå vidare med att göra detta för Sjätte och Sjunde AP-fonden. Vi har genomfört en första emission av gröna statsobligationer om 20 miljarder kronor, och är nu också igång med att erbjuda statliga gröna eh, kreditgarantier som gör det lättare för företag att kunna få lån. Eh, så att de kan göra de investeringar som krävs för att ställa om. Det görs en hel del. Men vi måste göra mycket, mycket mer. Och jag skulle vilja avsluta med att säga att ska vi lyckas med omställningen till ett hållbart samhälle och klara klimatkrisen. Då är jag som sagt övertygad om att finansmarknaden, och försäkringsbranschen förstås behövs i det arbetet. Mina och många människors förväntningar, är att finansmarknaden ska bidra till omställningen. Ni har makt och möjligheter att göra skillnad. Och ju större makt, desto större ansvar brukar jag säga, och det gäller ju också förstås inte minst oss politiker. Vi måste alla göra mer. Vi måste kunna se våra barn i ögonen en dag och säga att vi gjorde vad vi kunde. Och inte bara det. Vi måste också kunna säga att vi lyckades. För det finns inget alternativ till att lyckas. Inte i den här. Tack så mycket, Åsa eh, Lindhagen. Eh, jag vet inte, Du kanske hann höra lite grann vad eh, Sara Bergström och jag pratade om. Det här att, eh, och du var ju inne på staten, politikernas ansvar här också. Finns det en möjlighet här för politiken att till exempel eh, hjälpa till? Att man, när försäkringsbranschen kanske inte klarar av att investera i de här allra mest riskfyllda bolagen, att staten också går in som garant? Alltså jag, jag är helt övertygad om att äh, vi behöver både från politikens sida, ställa tydliga krav, till exempel det vi gör, när det gäller hållbarhetsrapportering, och det kan ju underlätta för investerare, också att kunna bedöma ett, ett bolag, men också stötta, och där tänker jag i den här omställningen, det som jag lyfter kring gröna kreditgarantier, är ju ett exempel på det. För när man går in som ett stort företag och ska göra eh, Kanske investera i in ny teknik som inte är helt beprövad, då är det ju förenat med väldigt stora risker med just den mm. typen av investeringar. Och det är där jag tycker att staten verkligen har en roll att spela. Att vi kan vara med och underlätta den här omställningen. Och sen när det rullar på, ja då, då är det då kan näringslivet sen kanske driva vidare arbetet på egen hand. Men just den här typen av investering där det är förenat med väldigt höga risker. Där behöver staten vara. Och det är ju, ett exempel på det är just industriklivet som vi har infört. Där vi går in med reda pengar. Men också de här kreditgarantierna för att företag för företag att ja... Mitt ja, Det låter jättebra. Då ska vi bjuda upp vår panel. Om du tar plats vid stolen längst ut där. Och ja. så ska vi bjuda upp Magnus Emfel som är chefsekonom på WWF, Världsnaturfonden. Sitter också i Tredje AP-fondens AP styrelse. Och så bjuder vi upp Ylva Wessén som är VD för försäkringsbolaget Folksam. Och också Staffan Hansen, som är VD på SPP. Välkomna allihopa. Ja, Man kan väl minst sagt säga att vi kan alla bidra på alla olika sätt och samtidigt kan det faktiskt vara lite förvirrande. För det är många initiativ, upprop och annat som handlar om klimatet. I slutet av den här rapporten så räknade jag till 18 stycken olika. Och en annan siffra jag hört det är att det finns minst 22 olika färdplaner för olika branscher och samtidigt Står man ju här med den här känslan. Det händer för lite. Vi måste göra mer. Och just i den här rapporten så trycks det väldigt mycket på gemensamt ansvar. Och jag skulle vilja höra lite från er först. Hur, hur ser ni på det ansvaret, det här gemensamma? Vad kan ni göra tillsammans? Ska vi börja med dig, Staffan, eftersom du är närmast. Tänker du liksom hela försäkringsbranschen tillsammans? Ja. Mm. Nej, men det är ju som, som Sara var inne här på i början, det är ju ett enormt kapital som vi sitter på. Och det kapitalet så ska ju investeras och skapa bra avkastning, men samtidigt så måste vi ju kunna se oss själva i spegeln i framtiden. Att vi har gjort något väldigt bra med kapitalet. Och vi tror ju att om vi investerar det hållbart så kommer det att skapa bättre avkastning och en bättre framtid att, att, att gå i pension i. Så att vi har ju en gemensamt intresse. Det här är ju inte ett område som vi konkurrerar på. Det här är ju ett område som vi samarbetar på. Och eftersom det, en omställning kräver väldigt mycket kapital så, så tror vi ju att väldigt mycket via det här public-private partnership som var uppe här tidigare så behövs det större sammanhållande projekt som vi tillsammans på ett väldigt standardiserat och enkelt sätt kan investera i. Kapital finns men det är investeringarna och det enkla sättet att nå fram med pengarna som saknas. Och det här PPP, Public Private Partnership, det har vi ju sett några exempel på i Sverige. Vi är inte så förtjusta i det för det har inte gått så bra, men du tror ändå att det här skulle kunna utvecklas på ett bra sätt? Alltså jag har sett väldigt många goda exempel på, på det. Ta ett exempel, den afrikanska utvecklingsbanken. Vi har i väldigt många år så investerar vi i gröna obligationer som den eh, afrikanska utvecklingsbanken ställer ut, där de kanaliserar kan kapitalet vidare till Afrika. De vet var kapitalet behövs, de kan sköta hela compliancefrågan, att det inte blir korruption och annat på vägen. Och det är ju de som ser till att kapitalet styrs rätt. Vi skulle aldrig på vår kant kunna styra kapitalet rätt till Afrika. Så att man behöver utnyttja Både liksom de här globala organisationerna som kan styra kapital, men också statliga politiken, också den nationella statliga politiken. Ta bara till exempel vad som händer nu med hela järnvägsnätet i Sverige. Det är ganska uppstyckat, en gemensam plan för det, som ska kunna öppna för investerarna att, att mer sammanhållet investera och bygga upp det. Eh, vi ser då, om man säger gemensamt ansvar vad säger du då? Ja, men det har vi och eh, jag ska också säga så Staffan att vi gör väldigt mycket redan i branschen men vi kan göra mer och för, för folksams del så har ju vi i vår vision att våra kunder ska känna sig trygga i en hållbar värld så det här är något som vi har jobbat med från det vi bildades i, skulle jag säga eh, men med, med det sagt så det krävs mål och det krävs liksom, planer för hur vi ska komma dit och, och att man sätter offensiva mål eh, som vi hörde Sara säga, att, att liksom det kapitalet som försäkrings och pensionsbranschen förvaltar, sex, över 6 000 miljarder, om vi får det här att röra sig i en riktning, i en hållbar riktning, ja, men det är då det kommer att hända. Men för det så måste, måste vi också få möjligheterna att politiken kommer in och hjälper till här och stödjer och inte lägger hemsko på det vi gör. Så att det finns mycket vi kan göra och vi har absolut ett ansvar, ett gemensamt ansvar i branschen. Men jag skulle också säga att vi tar det. Lyssnar man på de aktörer som finns i branschen, så, så det kommer utspel så gott som varje vecka där man säger: Nu gör vi det här, det här är ett nytt initiativ. som vi har tagit. Och vi jobbar väldigt mycket tillsammans. Inte bara i den svenska försäkringsbranschen. Vi går också ihop i, i gemensamma globala initiativ. Till exempel Netto Nolla alliansen Call On Carbon med Haga-initiativet. Vi finns med här, för vi ser att det här handlar... Försäkring handlar om framtid. Eh, och då ska vi finnas med här och det vill vi göra. Och, och då, då vill jag komplicera det här lite. Och säga. Ja, som jag sa, 18 olika initiativ, mm. organisationer, upprop. Det finns massor, massor, massor. Finns det någon som mäter att det faktiskt blir resultat av dem? Hur gör ni det? <hör> ja, alltså en, ett, ett initiativ som vi... vi för du sätter fingret på någonting här. Hur kan vi, vi i vår, liksom som investerare och kapitalägare visa på framdriften i de investeringarna som vi gör? Och här skulle till exempel en obligatorisk TCFD-rapportering eh, underlätta. Och det handlar alltså om att de bolag som vi investerar i, de infrastrukturprojekt som vi investerar i, att de redovisar sina klimatavtryck. Så att vi sen som kapitalägare, medan Folksam förvaltar över 500 miljarder, när vi ska sammanfatta vår portfölj, vad har vi för klimatavtryck i de investeringarna? Ja, då behöver vi den här rapporteringen från de bolag vi har investerat i. Annars, så, så, annars kommer det bli svårt att visa på den här framdriften. Fungerar det här idag då? Vi, det, jag ska säga så här, vi är precis i början. Är det. Och vi har ju satt ett mål på att sänka eh, liksom klimatavtryck, eller koldioxidavtrycket i vår investeringsportfölj på aktier, företagsobligationer och fastigheter med 29 till 2025. det är ganska snart eh, så att Vi börjar mäta, här men vi är helt beroende av den rapportering vi får in. Magnus Enfel då eh, WWF, eh, står utanför. Tittar lite grann på den här branschen eh, Hur tycker du att man skulle ta gemensamt ansvar? Gör man tillräckligt? Vi försöker inte bara stå utanför, vi är en del. Vi har varit med och initierat den här alliansen som Ylva nämner, till exempel, så att vi jobbar med branschen på det sättet. Och, jag skulle reflektera över att både Åsa och Kristina gav ju bra presentationer av utmaningarna vi står inför, den typen av presentationer som WWF och andra organisationer och från forskningsvärlden brukar ge. Alltså det, det behöver inte vi göra längre och det är väldigt välkommet att vi sitter här tillsammans och pratar om det. Och, och om reflektera reflektera utifrån mitt perspektiv som har jobbat med hållbarhet i finanssektorn i snart 20 år, så tänker jag att det har skett ett stort skifte. Och Åsa tog upp den här punkten kring 2015, Parisavtalet. Det välkomna här är att, och det du nämnde, Ylva, att titta framåt. För att i den här frågan så har det varit lite grann, och koldioxidavtrycket är ett bra verktyg till vissa men det tittar bakåt. Och Det vi behöver göra är att ni har Parisavtalet och alla står bakom det. Länder, företag, investerare, vi ska nå Parisavtalet. Ja, då måste vi ha mätmetoder och sätt att titta på, mm. hur bidrar vi till det? Och I den här mätningen och all data, och det finns massor med spännande nya verktyg och metoder, och initiativ för att göra det, oavsett det som företagen själva rapporterar. Man kan bilda sin uppfattning med, med nya typer av, av fantastisk AI och satellitteknik och allt möjligt sånt. Men eh, i, i sammanhanget här som vi diskuterade idag skulle jag också vilja peka på att vi pratar om hållbara investeringar. Och då skulle jag nästan den vill jag kortfattat säga att det är viktigare att titta på de ohållbara, ohållbara investeringarna. För att det är de som skapar klimatförändringar. Det är de som skapar eh, påverkan och förlusten av biologisk mångfald. Det har blivit lite slaget över, vilket låter konstigt att man kommer från en miljöorganisation, slagit över att vi ska göra gröna investeringar och, och så. För att, då, och så har vi jättemycket fokus på hur definierar vi vad som är grönt och hållbart. Men det som borde vara viktigare, och så som marknaden fungerar, när, när centralbanker och andra börjar titta på tillsyn och vad finns riskerna i marknaden. Då försöker man förstå var, vem som sitter på de, de, de dåliga äpplena i korgen. Eh, och där tror jag att vi ska lägga mycket mer fokus på att förstå i, i, att allt i vår portfölj har en påverkan. Eh, en del har positiv, en del negativ. De siffrorna som Sara tar fram i, i, i hur mycket fondkapital, det liksom har varit 3% av svenskt kapital som är mörkgrönt, och så är det, eh, 90 någonting som är ljusgrönt, det vill säga bättre men inte tillräckligt bra. Och då måste vi försöka förstå vad, vad är det är som vi inte gör, var ligger problemen egentligen? Och fokusera på det ohållbara mer än det hållbara. Ja, hur tänker du att man, att man gör då, när man då vill ställa om, om man då ska både från ljusgrönt till mörkgrönt? Hur mycket ser du att bolagen kan göra? Ja, men alla bolag måste ju med och förändras. Och det är just det, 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 det är alla vet i branschen, det, de här olika typer av angreppssätt, strategier, exkludera och påverka och så. Eh, man kan ju säga, och det vi välkomnar i det här arbetet med här netto noll-alliansen till exempel, där, där har vi sagt att ja, men vi kan inte bara sälja av och sen så låter vi någon annan göra jobbet, utan vi måste påverka de bolagen som skapar problemen och aktivt jobba med dem på alla de sätt det går, med, med politiken men också med företagen, med gemensamma initiativ och så. Eh, så då handlar det om att först peka ut var det vi ska och då har vi Paris prisavtal när det klimat till exempel. Vi får förhoppningsvis något liknande för, för biologisk mångfald nästa år. Så vi vet vad är det exakt vi ska uppnå för någonting. Och då måste vi vara en ta reda på vad, vad gör vi? Vad bidrar vi med? Positivt och negativt. Det finns initiativ i branschen där man har åtagit sig att, att redovisa både sin positiva och negativa påverkan. Och där hoppas jag och tror att den negativa redovisningen kommer vara mycket mer användbar. För den kommer att hjälpa till det som marknaden själv vill göra. Att prissätta eh, bolag, och aktiviteter och tillgångar på ett korrekt sätt. Om vi bara vet vad det gröna är för någonting så kan vi, har vi bara liksom bild av prissättningsbilden. Men om vi vet också vad de negativa delarna är, då kan vi prissätta dem på så sätt att de blir olön, olönsamma och därmed driva att marknaden själv ställer om. Mm. Har du någon kommentar på det här, Åsa Det här är ju jätteklokt, det som Magnus lyfter, tänker jag. Och där är ju det priset på utsläppsrätter är ju ett exempel på det, när vi prissätter på ett mycket bättre sätt. Och där tycker jag det är intressant det som Finansinspektionen har lyft också, kring att ha ett internt koldioxidpris till exempel i ett bolag. Och det kan man ju till exempel som investerare, skulle man kunna fråga, är det något ni skulle kunna införa i ett bolag, om man inte har det? För då vet man att det här bolaget sätter ett internt tryck i företaget, om priset på utsläppsrätter kommer att gå upp ännu mer, då, vi, då vet vi vad vi kommer kunna klara av och det, det driver också omställningen i bolag för att ja, ta ett exempel för det är ju, eh, eh, det är ju det bruna och skadliga eller det som inte är hållbart, det är det som måste åtgärdas, det håller jag väldigt mycket med om. Och då tänker jag att man som stor investerare, just när ni lyfter de här oerhörda, över 6000 miljarder samlat, det är ju en kraft i det. Och är man då en stor investerare i ett bolag som har en negativ påverkan, då kanske man verkligen kan vara med där och påverka. Och jag skulle vilja säga här, vad som är viktigt för branschen här, det är ju att vi också att vi vågar gå åt det hållet. Att vi inte bara säger att vi, vi investerar si och så många miljarder i gröna obligationer. För att den bollen är redan i rull. Utan precis det där, våga ta steget åt andra hållet och kanske öka vårt koldioxidavtryck i portföljerna, för att på längre sikt åstadkomma en verklig förändring. Jag tror också det här som Sara var inne på, att vi tidigare var mer åt det exkluderande hållet i investeringsportföljerna. Det ska vi lämna. Ska vi kunna ställa om samhället, ja då måste vi vara där och påverka, och det är det vi gör med vårt kapital. Så att, att våga ta de här investeringarna, till exempel i Sveriges största koldioxidutsläppare SSAB. Ja, hur resonerade ni då? Ja. För det här är ju risk att få jättekritik när man går in i en sån ja, sånt och, bolag. Ja, och vi, vi höjde vårt koldioxidavtryck momentant mm. med 5 genom den investeringen. Men genom att Folksam gick in där så, så är ju vi med och stöttar den, den omställningen som de gör nu med hybridprojektet. Att, att producera fossilfritt stål. Och det här, vi vill ju att det här ska bli en global standard. Ja, men då är vi ju med och ställer om hela världen. Och det här behövs. Vi kommer behöva stål. Det är ingen som, som tror att vi kommer kunna backa oss in i framtiden och att vi kommer kunna avstå från allt vi behöver idag. Vi kommer behöva det här i framtiden också. Men vi måste kunna producera det på ett hållbart sätt. Och då måste vi som bransch våga ta de stegen också jag tänker det jag tänker, det är ju jätteviktigt det du lyfter Ylva. Jag tänker man äh, diskutera den här frågan kring exkludering eller att påverka. Att, mm. att, att, då tänker jag att man behöver fråga sig, äh, finns det en äh, vilja och en kompetens i det här bolaget att kunna ställa om, om man har mycket skadlig äh, verksamhet? För att annars så kanske man mer ska tänka kring exkludering, men också hur mycket makt har jag som investerare? Jag är en väldigt liten investerare? Då kanske jag har mindre möjligheter att påverka, men har jag stort kapital så kanske jag verkligen kan driva på det här. Och där tänker jag just att exempel på när man kanske, när jag verkligen tänker exkludering, så är ju det just det med ny fossilutvinning, Att inte kanalisera kapital till att vi ska öppna nya oljefält. För där finns det inte så mycket att göra. Don't do it. Men att börja producera stål utan kol. Det är ju något helt revolutionerande. Det har en enorm klimatpåverkan och också något som är otroligt positivt för svenskt näringsliv. Alltså det här stärker ju svensk konkurrenskraft. Om vi får svenska bolag som kan exportera det, vilken otrolig marknad för de bolagen. Mm. Staffan, hur resonerar ni då? Påverkan och eh, när ska man exkludera, när ska man kliva in och försöka göra någonting? Alltså det här är ju 10 000 kronors frågan och den är ju komplicerad och, och, och någonstans så handlar ju exkludering lite som, som Åsa var inne på. Alltså om vi tror på att vi ska nå Parisavtalet då kan vi inte borra flera brunnar. Och då måste ju per definition de brunnarna som finns i marken Liksom Varastränder där sätts. För varför skulle de grävas upp? Så det är ju direkt, det är ju direkt liksom riskhantering att inte investera i reserver som finns i balansräkningar nere i marken som måste grävas upp för att skapa värden. Så där någonstans så känns det som att det är en väldigt logik i att inte investera i, i fyndigheter som, som, som inte kan grävas upp, ifall vi menar allvar. När det gäller påverkan det tycker jag är den största gråzonen inom hållbara investeringar. För det är väldigt lätt att prata om påverkan. Men hur många kan visa konkret, konkreta bevis på påverkan? Vi kan göra det. Vi har gjort, bland annat, för att ta ett konkret exempel, så i maj eh, så lämnade vi in ett aktieägarförslag till det amerikanska livsmedelsföretaget Bunge's bolagsstämma om att man måste eliminera den omfattande avskogningen som pågick i leverantörskedjan. 98 av aktieägarna sa ja till det. Det är en form av påverkan. Men det är den typen av exempel som man måste kunna visa för att det ska bli ett större förtroende av att påverkan mm. faktiskt det här ger effekt. För Det är väldigt enkelt att ställa sig bakom att jag är med och påverkar som ägare men man måste också kunna visa hur man påverkar. Hur, hur ofta blir det såna här solskenshistorier, att ni får alla med er? på det här viset? Ja, det är ju det att jag kan berätta betydligt flera exempel när vår påverkan inte har haft effekt än när det har haft effekt. Men vi, jag vill ändå lyfta upp det för att ibland har det effekt och vi ser att det blir mer och mer effekt. Bland annat har vi under det här året också lobbat en hel del mot företag som bedriver aktivt lobbyarbete mot klimatfrågan. Och det har också fått väldigt bra re resonans för att vem vill vara aktieägare ett bolag som förnekar klimatkrisen? Mm. Ylva, hur gör ni då? Ja, jag, jag håller inte med om att det här är en gråzon. Utan Tvärtom så tror jag att det här är, är liksom vägen framåt. För Det spelar ju ingen roll om, om bara vi i försäkringsbranschen kan säga att ja, men nu är vi klara, nu är vi gröna. Eh, men resten av världen har inte ställt om. Då har vi liksom inte åstadkommit den här förändringen som vi, som vi behöver. Utan vi... Vi måste driva den här påverkan. och jag skulle nog säga att nog Det finns fler historier, liksom just i hur man kan påverka. Vi gick ihop med andra investerare och tillskrev den, den brittiska banken HBSC om deras investeringar i kol. Ja, utvinning av kol, alltså de, de investerade i företag som fortfarande drev fossilverksamhet eh, fossil och sa, men ni, ska ni fortsätta med det här eller är det möjligtvis så att det här är stranded assets framöver? Eh, vi behövde aldrig gå till bolagsstämman. Där tog ledningen tag i det här initiativet och insåg att här finns, det, här finns det aktieägare bakom som kommer driva det här. Då är det bättre att vi sätter oss i förarsätet och driver den frågan själva. Så att de la fram ett förslag till bolagsstämman. Alltså styrelsen kom fram med sitt eget förslag. Så att jag, jag tror verkligen att påverkansarbetet, det är vägen framåt. Men sen måste man också ibland sätta ner foten och säga, nu kan inte vi vara kvar som investerare. Vi ser inte att det här driver framåt tillräckligt bra. Vi får inte gehör. Så att vi kan inte stå för att vi har våra pengar investerade i det här bolaget. Och då måste man också våga kliva ur. Magnus, Magnus för jag måste lämna över till dig också här. tycker du att branscherna gör tillräckligt? Alltså finansbranschen, försäkrings och tjänstepensionsbolagen. Mot bakgrund av IPCC-rapporterna och jag som ni så måste jag säga nej. Där, för det, men det är vi alla överens om att det inte gör tillräckligt. Att ambitionen finns, ja, det, mycket. det det sker väldigt mycket. Det, det tycker jag och det håller jag med om och det uppskattar jag över den, den utveckling som skett de senaste åren. Eh, så min, min kommentar tidigare var just det att, att inte springa så mycket efter grön, utan titta på hela påverkan man har och, så och kanske fokusera mer på det ohållbara. Eh, men där så behövs ju fortfarande väldigt mycket, vilket är otacksamt att säga, det finns brist på data, på, pekar Sara på, eh, och det finns nya metoder och det utvecklas initiativ för att kunna mäta och så. Och vi bidrar från vår kant med att eh, utveckla metoder hur man kan mäta just det och rapportera att vi bidrar med den här typen av alliansen, eh, samtidigt som Parisavtalet slöt så lanserade vi Science Based Targets, som då för företag och numera även finansiella institutioner, möjliggör att sätta vetenskapsbaserade mål, som man sedan kan rapportera på att vi uppnår dem, så att man kan få en, en, en trovärdig rapportering av att man faktiskt har eh, nytta att påverka. och Det finns eh, ISO-standarder som utvecklas för samma sak. Det svåra är ju att veta om man nu Oavsett om man använder exkludering eller påverkan i vad man gör, hur har jag haft effekt om jag är liksom en kapitalägare som förvaltar via förvaltare som investerar i bolag som sen mm. har verksamheter? Hur kan jag räkna hem att min åtgärd har haft en effekt. Det, det är en jättesvår fråga. Men det finns svar och försök på att lösa det. Och där måste ju finansbranschen själva vara med. Även om det är ännu mer arbete. Så är det helt enkelt att ja, vi försöker hjälpa finansbranschen att ta, att ta reda på den typen av information som man själv förstår att man behöver för att ha en långsiktigt stabil marknad. långsiktigt stabilt samhälle, en planet att leva på. Därför behövs de här verktygen och metoderna. Och det krävs mycket arbete för att ta fram dem. Ja och det blir ju väldigt, det blir väldigt rörigt, det blir mycket regler, det blir mycket standarder, det blir mycket och vi, vi sysslar väldigt mycket med det. Och så, ja personligen kan jag känna så här mig frustrerad men det händer ingenting, vi pratar bara om regler liksom. Mm. Och det är kanske lite fel bild men... Jag kan... Och Från vår sida har vi varit delaktiga i det här arbetet när vi nämnde den här gröna klassificeringen, taxonomin. Att, eh, det, det är otroligt mycket eh, engagemang som går in där från EU i det här fallet och från branschen och så. Men just det att eh, jag personligen kan bli lite, lite bekymrad över när man lägger den så mycket på den här gröna lilla delen, istället för att titta på att vi har ju påverkan i hela vår portfölj och försöka mäta den. För, och där håller den här taxonomin som heter på att vidareutvecklas, så att det inte bara kommer att vara en grön taxonomi som säger vad som är grönt, utan även titta på vad är det som är rött, skadligt, och vad är det som är gult däremellan, som kanske kan vara på väg. Och då kan man faktiskt investera i sånt som är på väg. Om de kan redovisa, med Science Based Targets en annan metod, att vi har en plan, vi som investerar bedömer att den är trovärdig, vi får rapportera en redovisning på att det går framåt. Då får vi mer en meningsfull engagemang för hela den påverkan som vi har via olika ekonomiska aktiviteter. För Visst är det så att vi måste ta mer i de här som faktiskt släpper ut mycket? Alltså för nu tittar man på vad politiken gör, överallt så ser man att ja, man plockar de här lågt frukterna, privatpersoner ska köra elbilar, men vi tar inte i de här stora kolkraftverken på samma sätt. Alltså, vad ska vi göra för att det faktiskt ska hända mer och snabbare, vilket ju faktiskt behövs? Mm. Jag kan gärna, eller ville du? Nej, nej vi <laughs> Alla tips är <Nej>. välkomna. <laughs> nej men det där är ju, alltså jag, jag tror att jag tror att politiken måste kliva fram, alltså den nationella politiken, ännu, ännu starkare. Jag tror att man måste sätta ett pris på koldioxid, ett konkret pris som man kan relatera till vad det faktiskt kostar. Och, och jag, upplever att, att, jag upplever själv att näringslivet är ganska långt fram i hållbarhetsfrågan. Lokal och regionalpolitiken är också globalt ganska långt fram. Men jag kan inte se en enda riktigt stark nationell reglering globalt som har proaktivt drivit hållbarhet. Ta det bara som ett enkelt exempel. Vad kom först, elbilen eller miljöbilspremien? Alltså det är lite så som det kommer. Det händer i näringslivet, det händer i lokalpolitiken. Och sen kommer den nationella politiken i efterhand och anpassar skattepolitiken till det som sker. Och jag upplever att, att de nationella eh, regleringarna behöver ta liksom lite mer av ledartröjan och pusha utvecklingen istället för att komma in i efterhand och driva på utvecklingen. Så, och det är inte bara en svensk sak, utan ni upplever mm. det globalt. Mm. Ja, vad kan ni göra? Ja, men jag, jag, vill börja med, jag håller ju verkligen eh, med, för jag, jag kan känna en frustration ibland, som är politiker inne, innanför de här väggarna, där besluten fattas. Eh, att, det är, eh, att, vi, att driva hållbarhetsfrågor, det är att ständigt möta motstånd. Så det är ju bara mm. att säga. Och vi har också en uppfattning, upplever jag, när det gäller politiken, där har ju vi ett jobb att göra från politikens sida, men att man antingen uppfattar att alla politiker är ju ungefär lika dåliga, eller alla har väl en klimatpolitik, och det är ju skillnader här mellan Politiker. och min övertygelse, är är därför jag är verksam i politiken, det är att politik spelar roll. Vi kan inte lösa allt, vi måste göra det här med den inledande frågan, vad kan vi göra tillsammans? Vi bygger det här samhället tillsammans, men politiken har en avgörande roll, och det största ansvaret när det gäller att lösa klimatkrisen. Så att vi behöver göra mer, det, det är, står utom allt tvivel. Och jag skulle önska att kampen ibland var lite eh, lättare. Det är ju ganska starkt motstånd eh, när det gäller att prissätta rätt. Och det tror jag, när det gäller skattepolitiken, det eh, finns väldigt mycket vi skulle kunna göra. Men där finns det väldigt starkt motstånd också. Eh, och svårt att få igenom det ibland. Vi har tagit flera steg. Men, men det kan jag ibland känna en, eh, en frustration kring. men, men, eh, det, men det sagt vill jag också säga att det görs ju också väldigt mycket. Och Sverige eh, rankas ofta som nummer ett när det gäller klimatarbete i världen. Eh, och och där tror jag att den här diskussionen som jag tycker börjar minska lite. Varför ska vi jobba här i Sverige, vi som släpper ut så lite, om man tittar globalt. Men det är ju för att dels, det handlar om moral. Vi har ett moraliskt ansvar det är som vi eh, tar ansvar för vårt, våra utsläpp. Men det är också så att när man Ta ledarskap, då visar man också vägen för andra. Och det vet jag också, som min erfarenhet från politiken är att det är alltid mycket lättare att driva igenom politik när någon annan redan har gjort det. Så att Sverige kan visa vägen, vi kan också visa att det stärker, vår, det stärker näringslivet inte minst, vår konkurrenskraft som jag lyfte tidigare. Och det är något som är positivt för vårt Land. Men det dyker upp såna här bisarra saker också, som häromdagen när det skrevs om att vi lägger 15 miljarder på klimatet i statsbudgeten, det har du säkert sett. Mm -hmm. Samtidigt kommer en sammanställning från Naturskyddsföreningen som pekar på att vi lägger 30 miljarder på att subventionera fossila bränslen för sjöfart och jordbruk, mm. för de får vissa undantag då från ja. energiskatt och koldioxidskatt. Hur går ja. det här ihop? Hur, hur, hur kan du som politiker stå och förklara det här? Nej, och... Men vi har ju tagit flera steg för att minska de här skillnaderna, till exempel kraftvärmeverket Kolkraftverket här i Stockholm som vi faktiskt hade har ju stängt på grund av att subventionerna har tagits bort. Så att det behöver ju fortsätta att göra. Men, men det är också så att det här, är, det här är svåra frågor för politiken, helt enkelt. det är bara att konstatera. Men det finns så mycket vi kan göra med skatterna. Och jag tänker när det gäller elbilarna, där håller, där är jag, faktiskt inte riktigt, där håller jag inte riktigt med. Mig. Även om jag ibland kan tycka verkligen att näringslivet ibland verkligen går före. För där tror jag att det är malus -system som jag har infört, som just handlar om det som jag tror är en kärna för att driva den här omställningen, det är att det ska kosta att göra fel. Malusen nu, de gränserna kommer bara skärpas. Det kommer kosta mer och mer att köpa en bil som släpper ut väldigt mycket. Och bonussystemet, vi pressar också där. Ska du ha en bonus då ska du släppa ut ännu mindre. Men då är vi inne på bilarna. Och det påverkar. På, då är vi inne på privatbilismen som mm. har sin del. Men det är ju trans, den stora transportbranschen som är en tung utsläppare. Ja. Vi har företag som är tunga utsläppare. Ja. Alltså vi plockar de här lite lågt frukterna och tar inte de stora bollarna. Men där görs det ju stora delar. Om vi tittar på transporterna till exempel. Just nu gör vi ju i den här nya investeringarna i infrastruktur som riksdagen beslutade om i våras så gör vi de största satsningarna på järnväg eh, någonsin. Så det är ju en del i att försöka flytta transporter från eh, väg till järnväg. Eh, nu finns det ganska många i politiken som är väldigt förtjusta i motorvägar. Och det är bra, vi behöver vägar eh, förstås för att samhället ska fungera. Men vi måste också börja flytta mycket mer till järnväg. Det är ett exempel. Vi har också eh, investeringar i, i näringslivets omställning det jag lyfter kring industriklivet där vi skjuter till ännu mer pengar nu framöver för att underlätta för företagen att göra den här omställningen, sätta igång det här teknikskiftet. Så att på de här olika delarna så görs det ju väldigt mycket också. Men, vad säger du Magnus sen, för att räcker det här? Nej, är mitt svar. Men <laughs> säger jag <för> dig Magnus. <laughs> <laughs> Men hur, hur, hur kan ni som sitter här nu tillsammans, politiken eh, fina, ni, ni som sitter med stora investeringar och som har massa kunskap, hur skulle ni kunna samarbeta för att det ska hända mer snabbare? Det jag ju ja. Jag sticker tanken här. Nej, men Det finns, ju, det finns ju ändå en konsensus i att en, koldioxidskatt, en global koldioxidskatt det kommer krävas för att vi ska kunna gå i mål med utmaningarna. Det Jag är ja, absolut ödmjuk inför liksom svårigheten att nå det. Men, men och Jag vet också att den svenska regeringen driver på den frågan. Så att, liksom, att den finns på agendan. Men det är det, är det som kommer att krävas. Och då, då förstår alla här hur, hur otroligt svårt det kommer att vara att kunna nå det. Men Sverige har det. Vi, har ju, och vi ser att vi har sänkt koldioxidavtrycket i Sverige och, vår, och BNP har växt under de åren som vi har haft en koldioxidskatt. Så det går ju att visa på, på ett bra exempel här. Eh, men sen också för, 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 för branschens del igen då att du om regler tidigare. Vi måste ju också få möjligheter att göra de här investeringarna. Att kunna vara med och bidra i dem. Att använda de här 6 000 miljarderna i en positiv riktning. Och, eh, hade vi kunnat lösa det här med administrativa regler, ja, men då hade hållbarhetsfrågan varit en icke-fråga. Eh, vi, vi är proffs på att hantera regler och regelverk. Men eh, vi måste få, liksom, inte få stramare investeringsregler utan just i Solväs 2-regelverket är det den översynen som pågår nu att vi faktiskt fortsatt kan använda vårt kapital i, i den här riktningen och inte behöva hålla... Klart att vårt kapital ska placeras säkert men det, det gör vi. Så att, och, och inte få en hemsko på hur vi ska placera det framåt. Vad säger ni andra? Ja... I tillägg, jag håller med förstås Sylva men i tillägg så tror jag att det finns tre områden där Sverige behöver lyfta sig. Det är framtida energiförsörjning, det är infrastruktur och det är väg och vatten. Och jag tror att enda sättet att nå en förändring snabbt är att få privatkapital med i bilden. Det är väldigt svårt på väg och vattennätet för det är kommunalt styrt. Eh, när det gäller energi, där sker ju en hel del. Men när det gäller infrastruktur så det är lite exempel just med, med att vi nu bygger den här järnvägen och, och hela det här snabbspåret, snabbspårsnätet. Det ser väldigt uppstyckat ut att det ska gå pö om pö under en väldigt lång tid. Men tillsammans med det privata näringslivet så kunde det gå snabbare om man kan göra det investerbart. Och det här är kanske en fråga som låter lite stor. Men jag tror att man borde hitta de här mekanismerna att få de här 6000 miljarderna som finns att ta del av att bygga Sverige, en liksom lite större och sammanhållen Sverigeplan på de här tre områdena. Och det tror jag skulle vara en viktig fråga att liksom verkligen börja, börja sortera ut inför valen nästa år. Att faktiskt, hur sätter man en större plan? Hur bygger vi Sverige? Är regeringen öppen för det? Att öppna för de här public-private partnership? När man har lite de här diskussionen kring Nya Karolinska och Arlandabanan och sånt där, det, mm. där det inte har blivit så bra? Mm. Nej, men jag tror att, det, um, jag tror att det, det finns delar där det offentliga Vi behöver ta det ansvaret. Jag ser inte heller att Sverige är alltså Jag tror att det finns väldigt mycket att vinna på att samarbeta generellt. Man behöver ju fundera bara på när det är lämpligt. Och tittar vi på alltså Sveriges statsskuld till exempel, så har vi väldigt stora möjligheter, alltså det är bland den lägsta i Europa, att, att ähm, låna pengar för att investera, det ska inte vara ett hinder för, för klimatarbetet, utan det kan vi göra. Vi är väl, äh, väldigt starka statsfinanser. Äh, så ur det perspektivet så, så har vi väldigt, vi står vi väldigt väl rustade, men det gäller ju också att få till de här äh, besluten. Och jag tänker det här med global koldioxidskatt också, det som jag tycker är viktigt där och ur det politiska perspektivet, det är när jag hör det i politiken, så finns det en risk ibland att man lyfter fram det, för att man inte då behöver göra annat. Ja, men vi behöver ju en global koldioxidskatt, och det är inte vad du säger Ylva, för du beskriver väldigt väl, att det här är väldigt stora utmaningar. Jag, tror ju, jag vill ju självklart se en sån skatt, och kanske med tiden, att vi kan komma dit. Priset på utsläppsrätter, som har stigit i höjden, det är ett, kan vara ett steg på vägen för EU, att vi har enats om det. Klimathulla diskuteras ju nu också i EU, det ska ju vara ett sätt att sätta press på dem, länder utanför EU, att ska ni in här ja, då får ni faktiskt betala klimattullar för vi har pris på utsläppsrätter. Det kan också sätta press på eh, att få en global koldioxidskatt några steg i den riktningen. Men där finns det också som alltid motstånd. Det är klart det finns motstånd med de här klimattullarna. Det är bara ständigt, ständigt eh, driva en kamp framåt för att, för att komma, eh, komma dit. Men, men, eh, så det är väl den reflektion jag också bara vill göra kring, eh, kring skatten. Att eh, jag välkomnar den eh, fullt ut. Men eh, jag är helt emot att gömma sig bakom den för att eh, inte agera. Vad säger du då Magnus? Hur kan man samarbeta på bästa sätt så det faktiskt händer nåt? Um. Vetenskapen är ju ganska tydlig. Vi har ganska mycket både data och kunskap om hur långt ifrån målen vi ligger, på klimat, men också på många andra områden. Så jag tänker att, och den ger också väldigt väl underlag för hur ser vår omställningsplan ut om vi ska nå de här målen, i grad och så. Uh, och de finns, de har tagits fram även för Sverige och vi behöver nog kanske enas om vad, vad är egentligen målet? Hur, hur mycket kan vi släppa ut? Hur mycket kan vi konsumera? Uh, I både energi och annat uh, i olika typer av sektorer och aktiviteter som vi använder för, för, när vi lever och, och producerar i det här landet. Uh, och att sen får vi, om vi, dit måste vi. Nu är vi här. Först måste vi veta var är vi och vart ska vi? Uh, och sen välja de olika metoderna och verktygen som krävs för att uppnå de här målen. Skatt och prissättning är en viktig mekanism för att få marknaden att fungera. Men vi måste naturligtvis, fungera precis som när det gäller exkludering från investerare. Fungerar inte det, uh, då måste vi också välja att sätta tak på vissa aktiviteter. Och sätta kvoter på vissa aktiviteter. Så vi kan inte göra mer än så här om vi ska klara med målen. Och då kan vi få en väldigt tydlig vägledning från de scenarierna som vi har från IPCC och andra. Ja, när man tittar på IPCCs rapport, när man tittar på vad som hände i somras, man pratar brandsäsong, det blir översvämning, det är väldigt lätt att man känner sig väldigt dyster. Jag tänkte vi skulle avsluta med att ni, vad, tror, vad tycker ni ger hopp i den här utvecklingen? Vad ger er hopp att vi kommer att lyckas på något sätt? Ska vi börja med dig, Staffan? Nej, alltså jag, tycker ju, jag, jag ser ju det här väldigt utifrån ett halvfullt glas. Bara den diskussionen som vi har här och liksom uttrycker den ambitionen och viljan. Och vi har ju verkligen förflyttat oss från att hållbarhet är något som uppfattas som politiskt korrekt eller aktivism. Det är ju en del av näringslivet, det är en del av samhällsutvecklingen. Så jag är väldigt hoppfull. Men jag skulle gärna se lite snabbare steg. Lite liksom tålamod som, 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 som pressas. Ylva? Ja, jag blev dyster i somras när IPCC-rapporten kom och, och fick kämpa mig upp för att liksom blicka framåt sen. Men vi, vi måste ju göra det, precis som Staffan säger. Att vi måste se glaset som halvfullt och, och börja fylla på. Jag tror att eh, vi behöver, precis som Magnus var inne på, se helheten. Fokusera inte på eh, den procenten av, av investerat kapital som just nu är mörkgrönt eller går mot det gröna, de gröna obligationerna. Och så, utan fokusera på på det andra så att vi ser helheten. Att hela de här 6000 miljarderna i försäkringsbranschen måste vara med i omställningen, inte bara delar av. Det, och det, gör vi det, då tror jag att det finns hopp. Magnus, vad ger dig hopp? Att vi har börjat prata om de här frågorna som en fråga om stabilitet. Klimatforskning på att vi stabiliserar klimatet. Och nu agerar ett stort nätverk av centralbanker, finansinspektioner runt om i världen, och en massa initiativ från, från finanssektorn, med att försöka förstå hur ska vi förstå de här framtida riskerna, som vi är på väg in i med nuvarande placeringar, nuvarande strategier. Och det är en fråga om inte konkurrens eller varumärke, och det har varit mycket kommunikation kring eh, hållbarhetsfrågor. Och nu förstår vi att det här måste vi göra för att bevara stabiliteten för ekonomier och för samhällen. Och då har vi en helt annan plattform för att eh, samarbeta och förstå förstå och, och agera. Vad ger dig hopp då, Åsa? Jag skulle faktiskt säga precis det, är det som I det komplicerade äh, politiska mm. läget. <laughs> det ger inte alltid hopp. Men det ger kämpa glöd. Nej, men Det jag skulle säga är att Precis som Magnus lyfte. Det ger mig verkligen hopp. att De här frågorna är på agendan på ett helt annat sätt än för sju år sedan när Per Bolund tillträdde som finansmarknadsminister. Människor skakade på huvudet i EU-sammanhang när man lyfte finansmarknad och hållbarhet. Vad, vad har de här två med varandra att göra? Och Nu är det ingen som skakar på huvudet. Och just den här är också eh, insikten om riskerna, som Magnus lyfter här. Det ger verkligen hopp. Både eh, oron som växer för att förlora sina pengar, investerar man i ett kolkraftverk som lägger ner efter fem år, det är en dålig investering, det är en investering man inte vill göra. Eh, men också det som, är mer, eh, som, som Magnus lyfter kring övergripande, den finansiella stabiliteten. Det här är en fråga om finansiell stabilitet, och det ger mig hopp. Vi hoppas på mycket framöver. Tack så mycket Åsa Lindhagen, Magnus Emfell, Ylva Wessén och Staffan Hansén för att ni var med oss. Och tack till er där hemma som var med och lyssnade. Hoppas vi kunde ge någon insikt eller någon liten extra tanke till er idag. Så tack för att ni var med oss.